Dag 22. Immanuel. Allt detta skedde för att det som Herren hade sagt genom profeten skulle uppfyllas. Jungfrun ska bli havande och föda en son, och man ska ge honom namnet Immanuel. Det betyder Gud med oss. Matteus kapitel 1, vers 22 till 23. Det är ett profetord hos Jesaja som är grunden för det vi kallar jungfrufödseln. Jesaja profeterar och säger att Gud ska ge sitt folk ett tecken genom att en ung flicka ska bli havande och föda en son som ska få namnet Immanuel, vilket betyder Gud med oss. Ordet som används i hebreiskan är alma, vilket betyder ung flicka. Det är underförstått att hon är jungfru, även om det inte står så. Men det fanns inget unikt eller profetiskt med att en ung flicka fick en pojk. Sanningen är ju att alla pojkar är födda av kvinnor. Och på Jesajas tid var de flesta kvinnor unga flickor när de fick sina första barn. Poängen är inte att det är en ung flicka som får ett barn. Det händer ju ständigt och jämt. Poängen är sättet på vilket detta barn kommer till. Det sker genom ett direkt ingripande från Gud och inte på vanligt sätt. Det är därför barnet ska kallas Immanuel, som betyder att Gud är med oss, och vara ett tecken från Gud själv på att han är med sitt folk. Det är denna profetia i Jesaja som Matteus anknyter till när han berättar om Jesu födelse och säger att Jesus är Immanuel. Nu har löftesbarnet som Jesaja profeterade om 700 år tidigare äntligen kommit. Men slutsatsen hos Matteus, liksom hos Jesaja, är inte att man ska grubbla över själva tillblivelsen, som om det var den stora grejen. Nej, poängen är att Gud är med oss och för oss. Jesus är Immanuel för alla människor. Det vill säga ett löfte om att Gud går vid din sida och finns där för att hjälpa och lyfta dig.